Sverige ska satsa på höghastighetståg. Höghastighetståg för hundratals miljarder kronor planeras mellan Stockholm och Göteborg och Stockholm och Malmö. Argument för. Höghastighetståg är bättre för miljö än flyg- och lastbilstrafik. Restiden kommer att kortas rejält och det sparar ju pengar. Sveriges hårt slitna järnvägsnät är ändå i behov av att förnyas. Argument emot höghastighetstågen. Det blir orimligt dyrt brukar man ofta föra fram i debatten. Och det är billigare att öka kapaciteten för redan befintliga tågtrafiken. Byggandet kan också komma att påverka miljön negativt, inte minst med tanke på allt byggmaterial som kommer att behövas.